heter det så. Så kan man uttrycka det. Var går gränsen för vad som är ett sexualbrott? Den frågan ställs nu på sin spets. Sen en 28-årig man fått sitt straff sänkt och brottsrubriceringen ändrad från våldtäkt till olaga hot. Mannen ville kontrollera om flickvännen varit otrogen genom att handgripligen undersöka hennes underliv. Den 28-årige mannen hade varit mycket svartsjuk på sin flickvän och vid ett flertal tillfällen anklagat henne för otrohet. Vid ett tillfälle var han mycket arg och puttade ner henne i sängen och förde in fingrar i hennes underliv för att, som han sa, se om hon varit med en annan man. Tingsrätten dömde för våldtäkt, men hovrätten ändrade domen till olaga tvång. Jag tycker ju att det här är att jämställa med en sådan sexuell handling som också jämställa med ett samlag. Och att det har kränkt offrets sexuella integritet. I tingsrätten dömdes mannen till 2 år och 8 månaders fängelse. Hovrätten sänkte straffet till 1 år och 2 månaders fängelse. Hovrätten motiverade domen med att syftet inte var sexuellt. Men det är ju ändå en sexuell handling. Vad han har gjort är ju inte en läkarundersökning, utan vad han vill göra är att kontrollera sin fästmös sexualitet, om hon har haft något sexuellt för sig på ett eller annat sätt. Och det är, så att det är ju en rent sexuellt handling. Och därmed menar jag att man kan bedöma det som våldtäkt. Enligt dagens juridik så finns en nästan identisk dom i Göta hovrätt. Domen som också kom den här månaden anser att det rör sig om sexuellt tvång. Värdet av den svenska vapenexporten minskade förra året med 30% jämfört med år 2011. Det visar siffror från Inspektionen för strategiska produkter som är den myndighet som kontrollerar den svenska vapenexporten. Totalt uppgick exporten till knappt 10 miljarder kronor. Indien var den största köparen av svenska vapen, följt av diktaturen Saudiarabien. Och nu fler utrikesnyheter, Nika. Syrien.